Hej! Dags igen för en liten film om indikatorer. Jag har gjort den tidigare, men den här kommer bli lite längre. Jag har fått några nya indikatorer som vi ska testa idag. Och det kan vara kul att se vad det är för olika färger. För man måste då känna till indikatorns olika färger vid surt, basiskt och neutralt för att kunna använda den sen. Och en indikator, det är ett ämne som ändrar färg. Om det är surt eller basiskt. Och de finns naturligt. Vi har indikatorer som blåbär till exempel. Eller andra. Jag kommer testa idag hibiskus. Rödkål kommer vi testa. Men vi börjar med en sån här kemiskt framställd indikator. Universal indikatorpapper. Och då ser man en liten skala här också. Jag kommer då droppa en syra på och se vilken färg det blir. Och då vet jag hur surt det är. Och jag kommer droppa en bas på. Och se vilken färg det blir. Och så vidare. Jag kommer även testa, det finns ju olika indikatorer. Indikatorpapper. Så vi testar dem idag också. Vi kommer testa en där alla papper är röda. Och en där alla papper är blåa. Och hur reagerar de med surt och basiskt? Så vi börjar med pappersindikatorn här. Och då tar vi en sån här. Och så börjar jag droppa saltsyra på. Och då ser ni att den ändrar färg till rött. Och det var ganska surt här. Jag skulle säga att det är pH ungefär 3. Så det är ordentligt surt. Då kan man titta här. pH under 7 är surt. Om vi tar, kan använda samma papper och droppar basen. Motsatsen till surt. Hur ser det ut då? Mörkblå, nästan lila. Ordentligt basiskt. pH 13, så vi ska vara försiktiga med de här flaskorna. Det är det första det säger. De är kanske inte så utspädda som vi hade tänkt oss. Nu kollar vi på ett sånt här rött indikatorpapper. Ni ser, alla de här papperna är röda i den här. Det finns ingen sån här färgkarta. Jag börjar med att droppa basen på. Och då blir det blått som ni ser där. Och när, ursäkta, när jag droppar syran på så händer ingenting. Så den ursäkta mig igen. Den ändrar färg till blått. Det röda pappret ändrar färg till blått när det är någonting basiskt. Och om vi tittar på det blåa pappret då kan man ju nästan lista ut vad som händer om jag droppar en bas på. Ja, ingenting va? Det blir blått. Sådär. Men om jag droppar en syra på så blir det rött. Så det är också ett enkelt sätt. Då ser man inte direkt pH, men man ser om det är surt eller basiskt. Det var indikatorpapper. Nu testar vi nästa. Ska gå och hämta den. Rödkål. Dags för rödkålsindikatorer. Det här är rödkål ifall ni inte har sett det. Många elever från stan kanske aldrig har sett rödkål. Så ser den ut och ni ser att den har väldigt stark färg. Så den kokar man. Man hackar den i små bitar och kokar den. Och när man har gjort det så ser det ut så här. Inte så vackert. Färgen har liksom gått ut i vattnet. Och vi har fått en rödkålsindikator. Mörkt, mörkt, lila-aktig färg. Den ska vi nu hälla i 3 provrör. Så vi kan jämföra. Oj. Ska man egentligen inte ha så mycket indikator i. Men vi kör, nu har vi hällt upp så då. Då ser vi i alla fall färgomslagen. Ordentligt. Sådär. Och då tänkte jag att vi börjar med att ha syran längst till vänster. Så jag droppar syra i rödkålen här och då ser vi vad som händer. Titta vilken vacker färg. Syran ligger där överst. Den löser sig i vatten men det tar lite tid.
ska egentligen ha en gummikork i varje här och skaka runt. Så jag pausar och hämtar det. Syra med rödkål. Och det blir lila, rosa. Jag kan se om jag häller i lite mer. Om den blir ännu mer rosa. Den blir ljusare rosa. Kör ännu mer syra. Får vi se om vi får riktigt, riktigt rosa. Se vilken vacker färg det är. Okej, den i mitten låter vi vara kvar. Den är alltså neutral. Bara vatten i. Om jag häller i det så kommer det fortsätta vara lila och kanske lite mer utspätt lila. Nu tar vi basen, natriumhydroxid. Vad händer? Jo, den blir grön. Så det här var alltså rödkålsindikatorn. Surt, rosa, neutralt, lila och basiskt grönt. Nästa naturliga indikator ut är hibiskus och den har inte jag testat tidigare, så vi ska se om den, hur den ändrar färg här. Hibiskus är en blomma och jag har fått av en elev faktiskt torkade hibiskusblad som jag har kokat i vatten här. Och då har jag fyllt den här rundkolven med den härliga röda indikatorlösningen. Som jag har en liten bägare för att det ska bli enklare att hälla upp, så jag häller upp i 3 provrör. Hibiskus. Så där. Zoomar vi in det där. Ljusröd i färgen. Okej, vi börjar med det här provröret och i det kommer jag droppa en syra. Skaka runt lite. Ja, den reagerar inte starkt i alla fall. Jag ser ingen förändring. Kolla igen, häller i lite mer saltsyra. Ja, den späds ut men ingen färgförändring. Nej. Okej, då testar vi en bas. Se om hibiskusen reagerar på den. Så den här blir neutral. Och så häller vi en bas i den här. Ooh, nu händer det grejer. Vad kul. Den här blir, ja det går bra. Den här blir grön. Mörkgrön. Lite som rödkålen. Misstänker att det är samma i typ av indikator i den här. Okej. Så det här var hibiskus. Nästa indikator ut är en riktig klassiker, bromtymylbrott. Eller BTB som det förkortas. Om UME-gruppen som gör de nationella proven ser på de här videoklippen så är det, när ni frågar om indikatorer, syre och baser, så tycker jag att det är BTB ni ska köra med. För den är nog vanligast ute på skolorna. Indikatormängden med BTB. Så ser den ut. Om den är ordentligt blandad. Mörkblå. Så jag häller upp bromty. Oj, där var det någonting i det här provröret. Ser jag redan, för den ändrar färg. Men okej.
ser nästan neutralt ut. Vi kollar det här provröret. Så. Och ett provrör till. Då gör vi så här att bland det odiskat bra för kranvattnet som ska vara neutralt ska då ge en grön färg med BTB. Men inte alltid det gör det för att man tillför lite kalk och sånt där. pH 7 är grön och det är den som får i mitten. Och nu häller jag börjar som jag gjorde tidigare med syrorna. I provröret längst till vänster kommer jag droppa i en syra med BTB. Och då ser ni vad som händer. Sådär. Syran har inte löst sig helt än. Skaka runt lite. Och det här betyder att pH är lägre än 7. Betydligt lägre. Kanske 3-4. Och då är det gult. Om det blir riktigt, riktigt surt så kommer den gå över till orange. Så man kan se det där på. Men det är ganska sur den här saltsyran som jag hällt i. Neutralt i mitten och så ska vi hälla då en bas i höger. Titta på färgen nu. För det blir inte så stora förändringar när jag häller i. Och om man tittar noga så ser ni att den blåa, det blir en härligare blå. Den blir mer, oj oj oj. Då ska man ju labba försiktigt när man har syror och baser. Det blir underkänt Kai. Nej, kolla vad fint. Vilken färg. Så BTB har den här kombinationen. Gult är surt, grönt när det är neutralt. Och riktigt azurblått när det är basiskt. Nästa indikator, kanske den minst spännande, men enkel att testa på labb, det är T. Eller testa hemma, de flesta har T. Jag har valt den här sorten här, spelar faktiskt inte så stor roll vilket T. Och kokat upp det, blev ganska mörkt i färgen. Vi häller upp till provrören så ser vi att T inte är fullt lika mörkt. Oj! Ja, T har vi ju gott om så. Nu måste man titta noga för det är inte så dramatiska färgförändringar med T som med de andra indikatorerna. Så, ungefär lika mycket i varje. Längst till vänster, syran. Så i det här provröret nu häller vi syra. Och det ser mer ut som T späds ut. Men det blir, ja, det är svårt att avgöra om det är syran som har gjort att det är lite ljusare. Skulle ha en vit bakgrund här. Eller om det är för att det är utspätt. Ingen dramatisk förändring där. Vi kan se vad som händer om vi häller i en bas då. Och då blir det i den här. Här kommer basen, natriumhydroxid. Och då ser vi en större förändring. Det blir mörkare. Det blir mycket mörkare med bas. Så det var T. Syra, neutralt och bas. Okej. Vi toppar den här videon med en riktig färgbomb på slutet. Det är en industriellt framställd indikator. Phenolphthalein. Ibland får jag frågan, för de har ju så vackra färger, BTB och phenolphthalein, är det farligt? Och då ser ni ju här på varningssymbolerna. Den är både brandfarlig, utropstecken betyder att man ska vara vaksam och den är hälsovårdlig. Så det är ingenting man ska smaka på indikatorer av något slag, även om de ser väldigt härliga ut i färgerna. Jag har phenolphthalein i en mindre flaska här. Så jag droppar i lite. I tre provrör.
Och vissa indikatorer är ju riktade mot ett speciellt område. Man vill ha ett visst pH-värde. Man vill inte ha den här bredden. Man vill att det ska ske ett färgomslag vid ett visst pH. Och det här är en sån indikator. Så den är ganska tråkig när man häller i andra ämnen. Så jag börjar med till exempel, om jag häller i en syra här, som vi börjar alltid till vänster, så händer det inte så mycket. Jag har haft i en syra i indikatorn fenolftalein. Och ja, det ser fortfarande ut som vatten. Vatten som är neutralt, jag kan ju hälla det lite grann i den här i mitten. Och ni ser att ja, det ser fortfarande ut som vatten. Så det händer inte så mycket där. Men om jag tar då en bas, natriumhydroxid här, och häller det i då direkt. Reagerar den, så den här reagerar på väldigt höga pH-värden. Och får då en fantastiskt vacker cerisfärg. Det var fenolftalein. Hej igen. Vi ska avsluta det här med indikatorer med att faktiskt försöka riktigt förstå vad en indikator är. Och ja, jag kommer använda mig av BTB. Några av er är nyfikna och undrar vad är BTB? Och här, jag brukar köpa ett pulver som man blandar med vatten. Är du lärare och tittar på det här, jag rekommenderar pulverformen. Du får otroliga mängder BTB och det brukar ju gå åt. Om man köper en löst i någonting, på flaska så här, en lösning, så ser ni, det är en gammal varningssymbol för er som undrar om det här är, det här är alltså hälsovårdligt. Det är inte livsfarligt, men det är hälsovårdligt, så det är inget man ska smaka på. Så det är bra skyddsglasögon och så om man blåser ner med sugrör till exempel i BTB. Nu tänkte jag att vi ska kolla lite på vad det här med, vi ska använda oss av indikator BTB och försöka förstå vad en indikator egentligen är. Så jag kommer nu hälla vatten i två ekolvar här, lite vatten där och lite vatten där. Om jag nu tillför en syra så har jag ingen aning om att det är surt i vattenlösningen. Jag ska hälla syran här i och jag droppar ner det där och jag ser inte att det är surt. Och det är ju det man använder indikatorer till, för att jag kan ju inte smaka på det här, för jag vet inte hur stark den där syran är. Så jag måste ha till en indikator, och om jag då använder BTB i vanlig vattenlösning så ser den sådär blå ut. Så det är alltså indikatorn som ändrar färg, inte vattnet utan indikatorn. Om jag nu tillför den där jag hade syra, då gäller det också att förstå vad de här koderna betyder. Då ser ni att det blir en annan färg. Den blir mer gulgrön. Den ska gå mot gult om det är riktigt surt. Alternativet är ju att jag gör som man brukar göra. Att man har en flaska med vatten och BTB löst. Och så tillför jag syra. Och då ändrar indikatorn färg. Det ska vi hälla som ni ser verkligen. Man ser hur syran går i. Och den ändrar färg. Man skakar runt lite grann. Och det blir surt. Okej, okay. Om jag nu vill göra det mindre surt. Den här är ju mer sur än vad den här är. Så måste jag tillföra en bas. Motsatsen till sur. Och jag använder natriumhydroxid här. För att om jag lyckas få exakt samma mängd saltsyra och natriumhydroxid. Så kommer jag då få vatten. Och natrium och kloret i saltsyran här, kloridjonerna, kommer bilda salt. Så det blir alltså saltvatten. Dock inget jag ska smaka på när man häller så här. Då måste man vara verkligen exakt. Men jag kan ju börja med att se att om jag häller i natriumhydroxid här. Vad händer då med min indikator? Och ni ser direkt att den reagerar. Det blir en mer blå färg.
Och så rör jag runt och nu har jag gått över. Nu är det basiskt. Och så där får man hålla på och tillföra nu en syra. Ja, då kommer den byta färg igen. Så det är alltså indikatorn som ändrar färg. Och det är ett sätt för att se om en lösning är sur eller basisk. Den här är fortfarande basisk trots att jag har tillfört syra. Det var en ordentligt stark bas jag hade i, så att jag behöver, men jag märker av det här experimentet också att syran är betydligt svagare än basen. Ja, den där ändrar den färg. Och nu är den försur. Så funkar en indikator. Det är alltså ett ämne som reagerar på surt eller basiskt genom att ändra färg. Och alla indikatorer är olika, så man måste då känna till några grundindikatorer, och det är det jag har visat här i filmen. Till exempel BTB eller T eller kol, rödkol. Har du hängt med? Vilken indikator är det här? Tillför syra. Tillför en bas. Tillför en syra på nytt.